Ett exempel om kvantspin i magnetfält. Här bör man ha kollat på tidigare videor, till exempel om spin och kvantbitar eller om Heisenbergs obestämdhet Så det var givet en Hamilton-operator. H är H, omega genom 2. Sigma z. Här ska vi beskriva ett kvantspin i ett magnetfält. Det kan vara värt att för att orientera sig direkt sätta sig in i vad betyder det här Omega? För det här känner vi till vad det är från någonting men vad är Omega? Så jag ska nu räkna ut från Heisenbergs rörelseekvation, Equation of Motion. tidsderivatan av medelvärdet av spinnet i x-led är minus Omega. Och av det i y-led och liknande att i y-led är det plus medelvärdet i x-led Medan i z-led så var det tydligen 0. Det här ska du känna igen om du tittar på det lite. Det är någonting som inte har ändrat sig i tiden i z-led. Men någonting som ändrar sig så här i xy-planet. Om tidsderivatan av cosinus är minus sinus och tidsderivatan av sinus är plus cosinus så ser jag att det här är någonting som rör sig i en cirkel i xy-planet. Men är konstant i z-led. Så vi kan rita det som en vektor som rör sig på en kon. Så om vi tänker att fältet pekar i alla fall i Z-led, om det är upp eller ner. Då ser vi att tydligen säger Heisenbergs rörelseekvation när man tar medelvärdet. Det kallas ibland Ehrenfests sats. Efter Paul Ehrenfest. Fast det var medelvärdet av Heisenbergs rörelseekvation. Och då ser vi den här cirkelrörelsen i XY-planet och konstant höjd i Z-led. Det var en orientering men nu vi vill jag ha mer detaljerad information. Så om vi till exempel börjar med jag har preparerat tillstånd upp. Vad är sannolikheten att mäta till exempel? Det bör du veta direkt. Den är tidsoberoende. Och den är 100% om det är det här tillståndet. Men om du skulle vilja mäta något av de andra, X eller Y är lika med till exempel plus 1 eller minus 1. Vad blir de sannolikheterna? De kommer i allmänhet att vara tidsberoende. Så låt oss konstruera det genom att använda receptet. Så så här ska ni ge ett recept. Att. Schrödinger-ekvationen säger att en tidsberoende ket-vektor... Det här är ju direkt ord, bra och ket som tillsammans bildar en bracket. Och det betyder att när vi gör så där, så bildar vi en klammer. Alltså, vi gör en, en dubbelmacka, en sandwich på engelska. Och det blir det slags medelvärde, något som vi kan testa experiment. Medan själva ketten, den här biten bara det är det abstrakta tillståndet som är kvanttillståndet som kan vara i superposition. Och Receptet var att psi av tid, vi har hittills inte tagit någon hänsyn till läge, så vi har bara en variabel. Och I SASCANS som en summa som man räknar över tillstånden. Och här finns det bara två tillstånd, u och d. Så vi ska tydligen skriva upp e uppe till minus i inom h sträck Så kan vi stoppa energin här i tiden. Och energin för tillståndet uh, upp till exempel, eftersom vi representerar operatorn som en matris så den ser den ut som 1 minus 1 1. Så egenvärdena av Sigma Z på till exempel U eller D är plus och minus 1. Mer konkret, Sigma Z u är plus U. Och Det är det det betyder att vi mäter ett egenvärde när vi mäter en observabel Sigma Z som representeras av en operator. Så egenvärdet av Hamilton-operatorn för upp är det där. Så ska vi gånga med tiden. Och Det är amplituden och vad i tillstånd upp vid Tiden t. Medan enligt receptet så ska vi stoppa energin för tillstånd d här och den blir minus det där värdet som var beloppet som stod i Hamiltonianen Hamiltonoperatorn. Och då har vi det här totala tillståndet. Det här är så att säga hela lösningen. Vi kan skriva lite snyggare och det här minustecknet tar ut varandra. Vi frågade om vi börjar med upp. Noll här står för tiden lika med noll. Så det betyder att amplituden vid 0 är ju 1 för att vara upp och 0 för att vara ner. Det här är det vi har initialt och det kallas initialvillkor. Eller initialvärden. Om vi stoppar in initialvärdena i den här lösningen till schröder Då får vi så är det tidsutvecklingen. Det här är hela tiden 0 i det här fallet och vi har det där. Så det är bara lika med e upphöjt till minus i h -sträck. Vi kan ju ta ut de här h-streck också då, för att vara lite snyggare. Så då får vi i Omega genom 2 t gånger u. Så Vi, ser att vi står bara och svänger. Den här, det finns det här fasfaktor-argumentet. En fasfaktor som har belopp 1. Den här belopp 1 för att vilket tal som helst som är e upphöjt till i upphöjt ett reellt tal. Teta. Det där är e upphöjt till i, i teta stjärna som är minus i teta gånger i theta. Och enligt exponentialreglerna så är det e uppe till 0 som är 1. Men alla komplexa tal av den här formen ligger på en cirkel i komplexa talplanet med radie 1. Så det här har hela tiden sannolikhet 100% av vad u? Och hela tiden sannolikhet 0% och AID. D. det? Det är så konstigt för vi såg ju här att medelvärdet av den här observabeln är ju tidsoberoende. Det blir mer intressant om man börjar med ett annat tillstånd. som vi börjar med tillstånd R till exempel. Då finns det olika sätt att göra det på. Men jag föredrar så här. Jag vill skriva ut R som en kombination av U och D. Men jag kan alternativt skriva om U och D i R och L. Så det är en bra övning, så låt oss göra det. Vi vet att R och L är väldigt lika. De skiljer sig bara av det här viktiga minustecknet som tillåter att vi får olika interferensfenomen. Då ser vi att om vi bildar summan av de här, så vi plussar upp de där. Då får vi 2 gånger 1 genom roten 2 U. Så får vi noll av det. Och Det här är ju roten ur två. Vi har alltså visat att r plus l är lika med roten ur två u. Så kan vi dela ner roten ur två så ser vi att u kan uttryckas i r och l. På samma sätt som r kan uttryckas i u och d. Vad du med på det här att u och d kan vi abstrakt, jag menar abstrakt, inte i rummet tänka på som basvektorer. Och när vi roterar basvektorerna som har längden 1 till till exempel från x och y till x' och prim. Då får vi liknande typ av relationer. Så vi kan uttrycka antingen x och y i prim och prim basvektorer eller tvärtom. Det är det jag gjort här. Nu när vi har den här typen av relation att u är lika med 1 genom roten 2 r plus l. Då kan vi bara stoppa in det här i vårt recept. Så då får vi att amplituden, att tillståndet psi av t ska påträffas i tillstånd r och Sannolikheten är just en absolut propp i kvadrat av det. Då skriver vi bara r. Så skriver vi dit det vi just hade. Som är att alfa u av 0 gånger upp till minus i halva omega t gånger u plus alfa d 0 e upp till plus i en och halva omega t gånger d. Så ska vi utföra det här. Och då kan vi antingen använda det vi fick här eller så skulle vi kunna stirrat direkt på de här och se att överlappet, eller dubbelmackan mellan u och r är 1 genom roten ur 2. Det mellan d och r är också plus genom roten ur 2. Så i bägge de här fallen så får vi 1 genom roten ur 2. Så svaret är 1 genom roten ur 2 gånger alfa u 0 e upphöjt till minus 1 halv omega t plus 1 genom roten ur 2 alfa d E upphöjt till plus i halva omega t. Så vi bryter ut den där fasfaktorn. Då får vi e upphöjt till minus i omega t halva. Gånger bara alfa u av noll. Plus alfa d av noll. E upphöjt ja, till... efter vad blir det där? Vi gör som det var en halv. Om vi ska bryta ut minus så blir det en hel. Men när vi nu räknar ut sannolikheten. Så Sannolikheten. Och vad är tillstånd R, vilket ju karakteriserades av sigma x lika med plus 1? Det är det här i kvadrat. Som är lika med, det där blir en halv. Absolut i kvadrat och det blir 1. Det var den här diskussionen som vi nyss hade. Och Vad blir det här? Ja, det beror ju på vad de här värdena är. Så låt mig bara skriva dit dem till att börja med. Om till exempel alfa u är lika med ett som vi sa alldeles nyss. Om vi hade börjat med tillstånd upp. Då får vi en halv gånger 1. plus 0 gånger det där. Så vi får en halv. Tidsoberoende. Så vi börjar med tillstånd upp. Så får vi 50% chans att få höger och 50% chans att få vänster. Inte helt oväntat. Så för att sammanfatta hittills har vi börjat med upp. Och då mäter vi hela tiden Sigma z lika med plus ett. Tidsoberoende 100%. Vi har börjat med upp och mäta x plus ett. får vi 50% tidsoberoende. Men vad händer om vi börjar med r? Ja, vi hade ju att sannolikheten och mäta sigma x lika med plus 1. Det var lika med en halv gånger alfa u. Vi bara kopierar det här från ovanifrån här. Så vi har det igen. Det här var ju sannolikheten för vilka initialvillkor som helst vid tiden 0. Och mäta sigma x lika med plus 1. Så om vi tar tillstånd R. Det har ju alfa u lika med 1 genom roten 2. Och, och alfa d lika med plus 1 genom roten 2. Så vi kan stoppa in det där. Då får vi lika med en halv gånger 1 genom roten ur 2 plus 1 genom roten ur 2 e i omega t. Och vad blir det här? Och vi kan ta ut 1 genom roten ur 2. Det blir kvadrerat. Då får vi en fjärdedel. Och sen får vi 1 plus e upp i omega t gånger 1 plus e upp i omega t stjärna. Och det här är bara 1 plus e upp till minus i omega t som vi nämnde alldeles nyss. Så vi gånger ut det här. Så får vi en fjärdedel. 1 plus e uppe till minus i omega t. Plus e i omega t med plustecken. Plus det där gånger där som är uppe till 0 som är 1. En fjärdedel gånger 2 plus det där tillsammans enligt Eulers formel. Det är det där. Därför så är det här 2 gånger cosinus omega t. Så totalen blir en halv Gånger 1 plus cosinus omega-t. Eftersom det här varierar mellan plus och minus 1 när tiden går så kommer den här, om vi plottar det här som en funktion av tiden. Max är 2 delat på 2 är 1. Så det är 100 Och 1 minus 1 är 0. Så vid tiden 0 så börjar det här vid 100 Så går det ner till vid tiden då Cosinus omega t är lika med pi och då blir det noll här. Så fortsätter det oscillera på det här sättet. Så Det var sannolikheten att mäta Sigma x. Om vi börjar i tillstånd r. Varför varierar den här i tiden? Fast vi började med den egenvektor som vi förut var vana vid att den hade ju det här egenvärdet hela tiden. Det vill säga vi sa ju förut att Sigma x på r det var ju lika med plus 1 hela tiden. Så vi ska ha den här konbilden i åtanke. Att det här rör sig inte i Z-led, men att det är någonting som rör sig i X och Y-planet. Så fast vi börjar med det här initialtillståndet så har vi inte alltid 100% att få det det. Faktum är att om vi mäter så kommer sannolikheten att växla mellan 100% att mäta plus 1 och 100% att mäta minus 1 i X-led. Hur ser vi det? Jo, om vi hade haft L här istället, vänster, hur ser det sig vänster från höger? Det är ett minustecken där. Så nu bara bara markerar kanske med en annan färg, att om vi hade haft L här istället, så hade vi ett minustecken där. Man kan också bara skriva upp allt det här igen för L. Det är en bra övning. Men svaret blir att om jag har ett minustecken där, då hamnar det minustecknet där istället för plusset. Och då hamnar det både där och där. Och därför också där och där. Så det här tecknet byter tecken. Så den här svänger precis tvärtom. Så när den ursprungliga är max så är den här min. Så Sannolikheten att vid tiden 0, om vi börjar med tillstånd R, mäta just det som kännetecknar tillstånd R, är ju rimligen 100%. visar bara att vi har lyckats göra rätt och implementera att vi var faktiskt i tillstånd R när vi började. Det var ju antagandet här. Men nu ser vi samtidigt att tydligen så om vi vet att vi är i tillstånd R när vi börjar, så är vi inte i tillstånd L. Och Man ska inte egentligen ha såna här pilar för det vi mäter här, sannolikheter, bara säga att när vi är 100% säkra på att det är på något vis sätt, då kan vi rita den här symbolen. Även det är lite vanskligt eftersom det finns den här fasosäkerheten. Så vi ser att sannolikheten att mäta sigma x lika med minus 1. Om vi börjar med tillstånd R, så efter att vi väntat ett tag så är sannolikheten att mäta sigma 1, går upp till 100% och då har den andra gått till 0. Och Det är som vanligt så att sannolikheten att mäta plus 1, plus sannolikheten att mäta minus 1. Den summan måste ju rimligen hela tiden vara lika med 100 procent eftersom det bara finns de två utfallen i det här två tillståndssystemet. Så nu är det en bra övning som jag lämnar till dig. Och ställa samma fråga här istället för observabeln Sigma x. Då mäter vi sannolikheten för Sigma y att vara plus 1 och sannolikheten för Sigma y att vara minus 1. De här kännetexterna som det som sösken kallar tillstånden in och ut, in och ut, in and out. Då kan du ta deras koefficienter uttryckt i u och d, som står i boken och som du själv har studerat, och stoppa in dem här istället nu som initialvillkor. Först för det där och sen för det där. Och då kan du räkna ut i bägge de här exemplen vad sannolikheten blir att mäta de här med given tidpunkt. Men vad det betyder egentligen? egentligen? Egenvärdena hos Hamiltonmatrisen ska representera energinivåer. Och Det här är den klassiska energin som man utgår ifrån för att komma fram till det där uttrycket för Hamilton-operatorn som vi började med på den här uppgiften. Och Att det här är energin för en kompassnål i ett magnetfält tar jag upp i videon om spin och kvantbitar. Så man kan säga att en grundprincip i kvantfysik är Heisenbergs rörelseekvation. Tidstervatorn av operator L ges av kommentatorn, alltså h gånger l minus l gånger h gånger i genom h Det h hstreck h genom 2pi. som h var proportionell mot sigma z och magnetfältet är i z-led så det betyder att l lika med sigma z kommer att kommentera med sig själv. Så därför blir den operatorn blir tidsoberoende här. Och därför har den tidsoberoende medelvärde också. Men om vi kollar på spinnriktningen x. Då säger den här ekvationen att om vi stoppar l lika med sigma x. Då är tidsderivatan lika med det här. Om inte de här medelvärdesklamrarna på något sätt är tidsberoende. Men det är de inte i den så kallade Heisenberg-bilden. Då behöver jag bara räkna ut vad är kommentatorn av Hamilton-matrisen med sigma x. Varsom den väsentligen var sigma z så måste vi räkna den kommentatorn och det var en uppgift att visa att det är det här. Och den här två tar ut sig och i kvadrat minus 1. Så det är därför kalla kallar det här omega. Och om du tänker efter kan du uttrycka omega i magnetiska momentet, till exempel hos en elektron som du kan slå upp i Fysiks och magnetfältet som experimentalfysikern slår på i labbet. Så utifrån den här grundprincipen, som sösken också relaterar till sköna ekvationer, där runt sidan 106-107, så kan du få den här rörelseekvationen för medelvärdet. Så vad är experimentet som Sösken nämner i uppgiftsformuleringen? Ja, det är kärnspinresonans. Och Det var ju ungefär som stern gerlach experimentet men med protoner istället för elektroner. Protoner är lite svagare kompassnål än elektronen. En teoretisk pionjär där var Felix Bloch, samma Bloch som är Blochsfären och Blochs sats. Så där är Blochs ekvationer i matrisform. Om vi ignorerar de här diagonaltermerna och den här biten, så sätter vi magnetfältet till bara i z-led, vill säga att vi slår av de här by och bx. Och Då ser vi att det är samma typ av ekvation som här. Man kan göra det i samma i alla riktningar. Då ser vi att för bz så hamnar de i x och y elementen i den här matrisen. För by hamnar de i z och x elementen. Och för bx hamnar de i y och z elementen. Så alla de här sex elementen här kan man lätt få från samma typ av uträkning. Och så ansätter Bloch fenomenologiska parametrar T1 och T2 som säger hur snabbt ett system dekohärerar, hur snabbt det kommer bort från att vara så att säga perfekt polariserat som vi pratar om när vi pratar om polarisation med ljus. Det vill säga när vi går långt in i blocksvärden, på samma sätt som vi går in i Poincaré-sfären när vi har opolariserat ljus. och blockekvationen används i magnetkameran. Så här har vi en ström i en superledande spole som gör på ett magnetfält på 3 tesla. och det är viktigt den här parametern att till exempel sätta komponenten av magnetiseringen i z-led som är medelvärdet över många spinn i protonerna, dekorerar över en viss tid. Och det här är en plott från Alexander Blagojevs examensarbete här på Karlstads 2020. Där ser man också Alexander på väg in i den här apparaten och studerar hans hjärna med den här MR-kameran. De har byggt en app där man kan studera hjärnan i detalj utifrån hur protonspinnen i olika grundämnen i hjärnan svarar på ett Magnetiskt fält med radiofrekvens. Du kan du själv studera i den här Fetappen om du vill. Som heter Förenklad MRI, Magnetic Resonance Imaging. På den här sajten. Då man kan titta på några protoner som termisk fluktuation. Så kan man slå på radiovågor här. Och så ska man försöka justera dem till en viss frekvens. För att få resonans hos de här protonspinnen. Så kan man använda den här andra fliken. Då är det en person här. Och Då kan man lägga till en cancertumör att ska försöka lokalisera cancertumören med hjälp av de här spolarna. Så att göra bilder av olika sjukdomstillstånd med MR-kameran är en väldigt viktig tillämpning. Och det som ursprungligen var kvantspin i magnetfält.